32,20, 4000 kronor växer till 5000 kronor på 3 år. Så har vi, vad säger det? Låt förändringsfaktorn vara x, vilken ekvation gör det? Så nya värde är lika med gammalt värde multiplicerat med förändringsfaktor. Så har vi 5000 nya värde kronor. Och har vi 3000 här nu då? Nej, 4000, förlåt. 4000 multiplicerat med i 3 år. X, första förändringsfaktor. Andra förändringsfaktor. Tredje förändringsfaktor. Det är 3 år. Så om vi dividerar både led med 4000. Den här är 1. Så har vi x upp till 3 är lika med. Om vi tar 5 fjärdedelar. Eller 1,25. X upp till 3. Då har vi upp till en tredjedel. Upp till en tredjedel. Den här blir 1. Så har vi x är lika med. Upphöjt till en tredjedel. Så får vi 1,077. 1,077. Och då från 100 till 107,7 så blir det ökningen per år är 7,7%. Vi ska svara på frågorna nu. Låt förändringsfaktorn vara x, så har vi här nu då 4000. Multiplicera med x upp till 3 är lika med 5000. Det var den. B. Beräkna förändringsfaktorn med 3 decimaler. Aha, det ska vara 3 decimaler. Så får vi x är lika med 1,077. C. Bestäm den årliga procentuella tillväxten med 1 decimal. Så har vi 7,7%.